Tjena, tjena, vi kommer och välkommen till en helt ny video på min kanal. Jajamensan, det här är en lite annorlunda video för alla er som frågar om My Winter Car konstant. Jag vet inte hur ofta jag ser kommentarer i kommentarsfältet. Kan du inte spela My Winter Car? Varför spelar du inte My Winter Car och vice versa? Grejen är den att My Winter Car finns inte än. Det har inte kommit ut på marknaden än. Många tror och misstar sig att till exempel de här videorna, att det här är My Winter Car, att det här som Radio släpper, det är inte My Winter Car. Det där är en mod. Det där är en mod till My Summer Car som gör att det blir snö och lägger till lite vinterfunktioner. Men det är inte My Winter Car som sagt. My Winter Car är ett helt eget spel som Topless Gun, det vill säga Amish Tech Games, jobbar på. Som en... Brinkar min lampa. Som ännu inte är släppt än. Så, grejen är den att My Winter Car kommer vara ett helt eget spel som du kommer att köpa vid sidan av My Summer Car. Jag tror de sa att det kommer att spela... kostar ungefär 150 kronor. Och det här spelet kommer då ha andra funktioner än My Summer Car. Det kommer till exempel vara så att du måste frosta av rutan som det står här. Det kommer vara is på sjön så du kommer kunna köra isracing. Han har skrivit om hela bilbyggarsystemet så det kommer vara helt annorlunda sätt att bygga bilar på. Vet inte vad han menar med det, men det kommer vara annorlunda. Och det kommer även läsa av din My Summer Car save game. Så att du kommer kunna fortsätta din story. Det kommer vara varmt kallt system så du kommer vara tvungen att liksom känna av att är det kallt ute kanske jag ska ta på mig jacka. Man kommer kunna göra snöbollar och kasta. Man kommer kunna byta kläder som det står. Man kommer ha ett annat jobb. Man kommer köra buss. Spekuleras det om. Den kommer skifta mellan januari och december. Med tanke på att det bara är vinter så kommer det inte vara liksom sommartid. Vi kommer inte leva eller bo i samma hus som vi gör just nu i My Summer Car. Utan man kommer få ett nytt hus. Vart det ligger, det vet vi inte. De har bytt katalogdelarna. Med tanke på att man kommer ha en helt annan bil. Det kommer inte ha Satsuma längre. Det kommer vara ett nytt. Det här vet jag inte vad det innebär. Men okej. Okay. Det kommer vara nya bilar på motorvägen. Och det kommer... Topphastigheten kommer vara 80. Ni kommer inte få köra snabbare än 80. Permadeath kommer finnas. Ni kommer även kunna slå av det som är My Summer Car. Det vill säga funktionen som gör att när du dör så hamnar du på kyrkogården. Du kommer kunna ringa folk. Kommer finnas en telefon. Jag antar att det inte är mobiltelefoner som det kommer utspelas innan år 2000. Du måste hålla in musknappen när du tankar. Någon daily driver's name will be Sorbet. Okej, bilen som man kunde köra. Ens daily driver, bilen, är en Sorbet. Och inte ens Satsuma. Projektbilen kommer vara någonstans inom hus. Man kommer kunna ha sidepipe högst troligt. Och vi har en mikrovågsugn. Ja, men som ni ser. Det ni ser på YouTube. Det här är inte My Winter Car. Det är bullshit. De lurar er. My Winter Car är ett eget spel som ännu inte finns än. Det finns spekulationer, folk har pratat om att Topless Gun har gått ut på något forum, jag vet inte vilket, där han har sagt att spelet börjar bli klart för Early Access. Det saknas bara lite ruskospel och lite sånt. Men all grafik, mekanik och allting är liksom klart. Så vi får se när My Winter Car får sin release. Det är ännu fortfarande ganska liksom subtilt. Det finns ännu inget datum när vi kommer se My Winter Car på marknaden. Så än så länge, ingen som vet. Vi får bara vänta och se när det släpps. Men My Winter Car finns inte. Så sluta kommentera i kommentarsfältet att jag ska spela det. Och sluta säga emot mig när jag säger att det inte finns än. Du gör inte det. Så det var allt för denna video. Tack och hej. Lera på dig. Ooh yeah.